Kristna fundamentalister slits mellan att å ena sidan vilja hävda att vetenskapen lämnar öppet för Guds eventuella existens, samtidigt som man å andra sidan förklarar bristen på vetenskapliga bevis för Guds existens med att vetenskapen inte räcker till. Att i debatt peka på vetenskapen för att försvara Gud är förenat med en del fällor. Tänk till exempel att du försöker styrka att jorden är rund genom att påpeka att en svensk som tittar upp ser en annan stjärnhimmel än en chilenare, för att upp i Sverige och upp i Chile helt enkelt pekar åt olika håll ut i rymden. Problemet med att åberopa vetenskap visar sig om påståendet skulle vara falskt. Om chilenaren och svensken stämmer av med varandra att de faktiskt ser samma himmel, kan man inte säga att jorden är rund ändå. Nej, då måste argumentets udd riktas åt andra hållet. Då har man styrkt att jorden är platt. Inom vetenskapen fungerar argument ungefär så här. Om x, i så fall y. Om inte x, i så fall inte y. Religion fungerar helt annorlunda. Tänk till exempel att du försöker styrka Guds existens genom att påvisa att det mänskliga ögat är en produkt av gudomlig ingenjörskonst och att Gud således finns eftersom ögat finns. Om någon framgångsrikt skulle påvisa att det mänskliga ögat är en produkt av evolution genom slumpvis förändring och naturligt urval, som är en helt gudfri process, så förväntas vi tro att Gud finns ändå. Inom religion fungerar argument ungefär så här. Om x, i så fall y. Om inte x, i så fall y ändå. Man behöver inte ha ögat på sin sida för att tro på Gud. Ögat har exakt noll påverkan på slutsatsen. Ändå väljer man att lyfta ögat. Det är den här skillnaden som gör att vetenskapen inte letar efter Gud. Vetenskapen är bara lämpad för sånt som finns på riktigt, hur subtilt det man letar efter än må vara. Strängteori, kvantfysik, mörk energi och så vidare. Det är alltså inte så att vetenskapen inte räcker till för att hitta Gud. Annars kan jag förstå den härliga känslan i att vetenskapen inte förmår att hitta Gud, men jag vet minsann att han nog finns där ute någonstans, för det känns så i magen. Tvärtom, man måste sänka tröskeln för att alls kunna säga att det finns några skäl överhuvudtaget tro att någon gud finns i någon rimlig bemärkelse av ordet finns.